Varje dag utsätts vi för kemikalier. De finns överallt. I miljöer vi vistas i, prylar vi använder eller i de livsmedel vi stoppar i oss. När vi utsätts för dessa kemikalier tillsammans får vi vad som kallas cocktaileffekten. Alltså en kemikalieblandning som kan ge betydligt större skada när de verkar tillsammans än vad de skulle ha gjort en och en. Alltså bara genom att vi använder prylar och rör oss i miljön så exponerar vi oss för kemikalier hela tiden. Så i det här rummet till exempel så avges det kemikalier från alla ytor och alla saker som finns här. Går vi utanför här så har vi andra kemikalier som kommer via luften. Går vi ner i tunnelbanan så är det en annan blandning av kemikalier. Så att oavsiktligt uppkomna blandningar är det som vi jobbar med. Och det är också det som är svårast. För vi har väldigt lite kunskap om hur de här blandningarna faktiskt ser ut. Dagens lagstiftning har inte tagit hänsyn till kemikalieblandningar på grund av dess komplexitet. Men genom en ny utredning i ledning av professor Kristina Rudén så finns nu rekommendationer på hur vi ska hantera dessa kemikalieblandningar. Egentligen så ser vi två huvudspår. Det ena är att vi måste börja bygga upp kunskap om det här komplexa systemet. Hur kemikalier används, i vilka prylar finns de, i vilka mängder används de i olika prylar och hur avges de från de här materialen. Och det är, mycket av den kunskapen finns inte idag. Det finns en del, men vi behöver bygga upp den på en helt annan nivå, mycket mer noga och egentligen för alla ämnen. Så det är ett jättestort jobb som man behöver göras. Och det är inte heller så att man kan göra det en gång, utan kemikalieanvändningen förändras ju också över tid och i rum. Så man måste följa den här frågan och hela tiden för att kunna ha en uppdaterad kunskap om vilka blandningar vi faktiskt exponeras för. Och det andra spåret är egentligen att göra något väldigt enkelt, att vi säger att vi minskar exponeringen för alla kemikalier samtidigt. För trycker vi ner hela exponeringen så minskar också risken att det ska bildas farliga blandningar eller att vi ska finnas blandningar som faktiskt påverkar oss negativt. Att minska exponeringen skulle enligt utredningens rekommendationer innebära att man inom ramen för det befintliga regelverket endast tillåter en exponering på 10% av varje enskild kemikalie. Det skulle betyda att det finns utrymme kvar för andra kemikalier att fylla på innan de utgör någon risk för människor eller djur. Risken för att människor skulle eller djur skulle skadas minskar ju då. Därför att vi så att säga sänker den totala exponeringen. Sen kan det fortfarande finnas blandningar som är farliga. Även om vi sänker den med en faktor 10, såklart. För att den är så väldigt generell, den här faktorn. Men så att säga totala risken minskar eftersom vi sänker hela exponeringsnivån. Jag hoppas ju naturligtvis att det händer någonting. För det har varit diskussioner i alla fall i minst 10 år om att man måste vidta åtgärder. Så det är väl också därför vi har fått det här uppdraget. Att verkligen identifiera konkreta åtgärder som kan vidtas för att förbättra situationen.